Christer Majmek, ett fysiskt fenomen. 6 VM och OS-medaljer har han. Det är 600 meter sprint med jackstart mot en Jack Russell på skidor. Lite sameblod kanske han har i sig. Den lille krumme Janne Bylund som bärger sig iväg i spåret med ett bra försök på till diagonalåkning får man ändå säga. Sätter ner skidan något tidigt. Lite tidigare än vad man ska för att få det där riktiga trycket. Oj, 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 han sätter sig på stjärten. Efter bara någon hundratal meter tappar naturligtvis väldigt mycket kraft och väldigt mycket fart och väldigt mycket tid. Och de 45 sekunderna han har som försprång kommer nu att försöka ätas upp av Christer Majmek. Den lilla betalda hejaklacken gör allt de kan för att heja fram Janne Bylund, och där sticker han iväg Christer Majmek och ser vilken utväxling han har. Bra glid under skidorna. Medan Janne jobbar i motlöpan så stakar Majbäck sig fram. Han kommer fram till backen där. Medan Janne Bylund befinner sig på toppen. Janne ska väl komma här nu. Ja, just det, det gör han. Det gör han. Han kommer ner i utförsbacken och får bra fart under skidorna. Men han ser ju så rädd ut den stackaren när han åker ner där. Och vingliga ben, medan Majbäck ser tvärsäker ut i sitt stakande. Men bara 600 meter, det är 45 sekunders försprång. Det här ska han väl ta, Janne Bylund, ändå va? Det ska han väl göra. Det blir svårt för Majbäck att komma ifatt. Det är bra många meter som skiljer dem åt. Och det är inte många meter kvar till målet. Majbäck stakar allt vad han har för att komma ifatt. Och Janne är lite ganska långt före faktiskt när de närmar sig mål här på upploppet. Så hejaklacken gör allt de kan för att heja fram Janne som stakar, och det går så trögt för den stackars lilla norrlänningen. Där kommer den, Majbäck, på slutet! Han går av! Han kliver i spår!